Jag heter Peter Nordin och jobbar med förvaltning av amerikansk mink inom FAMNA-projektet Botnia Atlantica. Med FAMNA-projektet vill vi begränsa eller utrota den amerikanska minken, vilket skulle gynna våra naturligt förekommande arters livsmiljö. Minken i skärgården är ett hot mot framförallt sjöfågel. I vårt uppdrag är fällor ett viktigt redskap. I den här filmen ska vi visa och ge några enkla tips på hur man hanterar och sätter upp en minkfälla, så att vem som helst kan komma igång och göra en insats för den biologiska mångfalden. För att använda en slagfälla för mink behöver du ingen utbildning eller jägarexamen. Däremot måste du ha rätt att sätta ut fällan. Det har du om du äger eller hyr marken, eller om du har fått lov av markägare. Du behöver även ett statligt jaktkort hos Naturvårdsverket. Det finns ett flertal olika fälltyper att välja på, både levande fångstfällor och direktdödande slagfällor. Jag börjar med att förevisa Gävleborgsfällan. Några handgrepp hur man spänner upp den och hur man monterar på skyddstunnlar. Det är väldigt viktigt att man kommer ihåg att alltid måste det sitta skyddstunnlar. Det måste vara 30 cm in till slaganordningen så att inga andra djur kan skada sig. Man spänner upp den här. Det finns en enkel vridlås här för locket. Inuti fällan ligger en rör. Det blir som en hävarm. Man kan spänna upp. Här är själva fästet till fjädern inuti. Får man hålla emot lite här. Så först lägga upp den där. Utlösningsanordningen. Och spänner man upp den. Så. Ner med den där. Och så ska vi ha en mycket viktig detalj, säkringen. Så, nu kan man hantera fällan utan risk att skada sig. Och tar vi bort den här så den inte flyger iväg om fällan löser ut. Då kan det vara läge att montera skyddstunnlarna. De här kommer som byggsats, man får skruva ihop dem själv med 4 skruvar medföljer. Förborrade hål. Bara sticka dit. Se små metallkrokar, bara hänga fast den. Så, på varje sida. Så där. En annan viktig grej. Man måste alltid, man sätter ut en fälla, måste man märka den med namn och telefonnummer till fångstmannen. Finns det en liten etikett här, man kan skriva sitt namn. Namn, adress och telefon. Sen är det bara att man gillar upp den här, fäster gillerpinnen där, så. Så får man kontrollera att trampplattan är lagom hög. Den ska inte sticka upp över ingångshålen. Kan vi ta av den här igen för att visa. Då ser man trampplattan här. Den är lite hög fortfarande. Man böjer lite i den här bygeln. Jag brukar också lägga lite dun i fällan för att locka minkens uppmärksamhet. Så. Kan man ta från en fågelholk eller vad man har. Stänger vi sprinten där, tar ut säkringen. Så fäster man fast säkringspinnen här. Håller den även skyddstunnarna på plats. Så, klart för fångst.
slagfällan av modell IL. En lite annan konstruktion. En bygel. Klämmer ner och trycker ihjäl minken när den går in. Den spänner man upp så här. Fäller upp den där. Ser till att den här lilla avtryckarpinnen är framför bygeln. I med säkringen. Alltid säkring. Spänner man upp med den här fjädern. Så. Fäller över skyddet. Nu är det inte så mycket tryck här, så kan man bara med fingret trycka ner den där. Fäller man in den under där. Och så stöder man den mot trampplattan. Så. Nu är fällan gillrad. Här finns några exempel på olika beten, doftmedel man kan köpa. Här har vi gåsdun. Man kan lägga i fällan. Man kan använda andra beten. Man kan ha torkad fisk, färsk fisk, ägg. Det är bara att prova sig fram egentligen. Se vad som funkar. Det vi använder i vårt jobb är oftast minkkörtlar från riktiga minkar. Och det är som de här är baserade på också.